morgon! Och välkommen till en ny vlogg, den här lilla vloggveckan som kanske antagligen inte blir riktigt en vecka. Men ett par dagar. Harleten har inte gått upp än. Klockan är skittidigt. Klockan är 7. Okej, det är inte skittidigt, det är tidigt. Jag tycker det är tidigt. Jag har sovit så jävla dåligt i natt. Alltså, jag har drömt om typ, alla som har sett typ The Shining från Stephen King, den typen av vibe har jag haft mardrömmar hela natten. Och jag har alltså, när jag har vaknat, för jag har vaknat i alla fall 3 gånger ordentligt i natt, så har drömmen fortsatt där jag var. Katastrof. Jag sov ett röv. Och nu när jag vaknade vid 7 igen, då var jag såhär, vet du vad, nu skiter jag i det. Nu går jag upp och så får jag gå och ta en nap senare idag. Jag är egentligen starkt emot naps, för att jag blir vanligtvis bara trött, men jag kanske har sovit 4 timmar i natt. Jag förstår ingenting. Jag undrar om jag härjade lite för mycket igår. Du vet, jag var igång hela dagen igår så. Jag gör ju också mycket saker som inte kommer med i vloggen liksom. Och sen efter att jag la på vloggen igår, då filmade jag YouTube, nej förlåt, sminkgrejer i typ 4 timmar. Det var jätteroligt. Men jag var ju uppe i vädra och pipsvängen när jag skulle gå och lägga mig. Håller jag då inte heller sova bra, för att jag har inte sovit bra. Nu håller jag på att klä på mig i alla fall, för att jag måste klä på mig direkt på morgonen när jag ska göra saker. Annars så går jag runt här i pyjamas och så kommer jag på det vid 21 att Margareta, har du varit i pyjamas hela dagen? Ja. Så den här dagen önskar jag att jag fortfarande drack koffein, kan jag säga. Då hade gumman varit igång på ett kick. Men jag ska då vakna till liv snart, skulle jag tro. Igår gjorde vi julgranen. Idag är det fredagen innan advent. Jag tänker kanske att jag väntar med ljusstaken och det till imorgon. Eller kanske inte, eller talat, jag kanske ska göra det idag. Men däremot så ska jag sätta mig och beställa grejer till ett annat julpynt som jag ska visa er. Det är ju på The Cosetic. Man lär känner från Dermaceutic season ju. Det här är ju bara helt otroligt. Jag kör bara en kort rutin idag, för pallande. Gumman är, om en kort rutin menar jag, istället för att sätta mitt ansikte använder jag ett ansiktsvatten på donor pads. Och sen smörjer jag in ansiktet med Cosutic, som har också SPF 50. Jag tar kanske inte riktigt fullvärdig mängd, ni vet, för fullt solskydd. Det måste jag väl säga, men det är inte så högt UV just nu. So that's fine. Men solskydd ska användas varje dag, året runt. Och den är bara så nice. Den är egentligen gjord för en så post-treatment cream. Alltså typ när man har varit och gjort en behandling hos hudterapeuten liksom, och behöver en extra boost i huden. Men det här är en helt otrolig produkt. Jag trodde min hud skulle kännas lite mer sliten idag, för att igår kväll, jag la upp det på min Instagram story, om ni kommer ihåg, ni som hänger där. Och om ni inte hänger där, glöm inte bort att följa mig på Instagram. Då, jag fick en allergisk reaktion igår, en ganska mild sån. Jag var mest varm och röd från en ny foundation. Jag håller ju på att testa 30 foundations i 30 dagar i rad, prisvärda sådana på TikTok. Och direkt efter att vi la på igår så spelade jag in en sån. Och jag kan ju säga det att det är en av de anledningarna att jag är trött också, för jag var tvungen att vara uppe as sent för att spela in wear-testet på den. But it is what it is. Nu zing, fortsätter vi dagen. Okej, jag är egentligen the queen of breakfast. Alltså jag missar inte ett mål. Och det får ju mig må mycket bättre under dagen såklart. Men jag kan inte beskriva mig orotrött jag är idag. Det kommer bli en slow förmiddag alltså. Så jag tog en sån här, ja, jag vill inte kalla det proteinshake, eller, för jag tror inte att det är det vad det är. Det är en, jo, proteindryck. Det är i alla fall en sån här. Fredrik har köpt dem. Oj vad söt vanilj, eller jordgubben var. Och sen så har jag gjort en kopp te. Det är i alla fall lite koffein i den. Snacka om att vilja fuska med sina egna regler liksom. Okej, däremot så gick min tepåse sönder, så nu är det massa såna jävla små teer i koppen. Jag ska se lite vad planen blir för idag. Jag tror att det blir chill deluxe. Jag skulle behöva städa ner mitt sminkrum, men gud vad tråkigt. Frågan är om jag borde börja med det denna förmiddag. Ja.
Jag börjar med att dricka lite te med tebitar i. Kom nu Harley så går vi ut. Kom nu. Snälla hitta en hund som vägrar gå ut lika mycket som min hund. Titta. Oj så sur. Så här ser för övrigt mitt garage ut när kalendersäsongen är full spjong. Jag brukar ha mycket skräp, absolut. Vi är jävligt duktiga på att återvinna dem, det tänker jag ge mig själv. Men nu är det väldigt mycket för kalendrarna. Det är ganska crisp ute idag, men inte så farligt ändå. Måste jag ändå säga. Vad säger du, Ali? Alltså, han är så sur. Du vet, jag har aldrig träffat en tonåring, aka den här hunden, som är så morgontrött. Alltså, han är ju så extremt morgontrött. Sen dagen vi hämtade honom, så är han det. Nu ska jag försöka få honom att kissa i alla fall. Och när jag då menar stökigt så menar jag, alltså vad i helvete liksom. Jag orkar ingenting. Ja, så här ser mitt sminkrum ut när jag har haft en jätteintensiv period med jobb. För saker bara, du vet, bara ligger i drivor. Och det finns ingenting som stressar mig så mycket som stök. Och det finns ingenting som jag är så duktig på som att stöka till. Hänger ni med? Och det här jobbrummet då, katastrof. Katastrof till mamma! Men, först så måste jag sätta mig vid den här dumburken. Och svara på mail. Svara på saker jag inte hann att svara på igår. Jobba lite, jag måste också fixa ordning. Och gud, håll i. Sluta nu, han tvättar hela mitt, hela min arm. Man bara, hallå? Excuse me? Nej men, tvätta inte den där armen för det. Jag älskar att jag drog bort armen för att den skulle slicka. Jag kan tvätta den andra sidan. Det låg mig också nu att det är för fan Black Friday idag. Och jag är verkligen, du vet att jag vet att jag pratar väldigt mycket om att konsumera och prata och köpa och hit och dit och så. Men alla rabatter som finns på Black Friday kommer en annan dag. Det finns en del jättebra erbjudanden. Alltså du vet som är såna här lockpriser du vet för att få saker att handla. Andra saker. Absolut. Men annars så du vet de här rabatterna kommer att gå hela tiden. Men jag har några saker som jag ska titta på. Bland annat så kommer jag på att Fredriks julklapp. Vi brukar inte dela så jättemycket julklappar i det här huset. Jag brukar inte göra det med min familj och så. Utan vi brukar köra du vet lite julklappspelet och lite så. Och vi ska ha en väldigt liten jul i år. Men jag och Fredrik brukar ändå byta någonting litet. Och jag har kommit på en jättefjantig julklapp som Fredrik ska få. Så det sitter jag och håller på med. Bara för att jag visste att det skulle vara rabatt på den idag. Det hade de redan sagt. Så den ska jag köpa. Och sen... Gud, jag tog upp en flik på datorn och bara, jag ska också köpa det här. Och har redan glömt. Lord have mercy. Jo, men jag försöker typ ändå och hej på dig. Hallå, ursäkta. Vad händer? Ligger den här och skäller under. Släpp upp mig! Nej, du inte släppa upp dig. Ja, jag försöker i alla fall att inte handla massa skit som man inte behöver. Fast det är ju jättesvårt. Dopaminkickarna är real. Och folk som inte har en diagnos typ där dopamin spelar stor roll kommer aldrig att förstå det där. Jag kan tänka mig att gå och sova nu. Fan, jag kanske inte skulle ha gått upp i morse. Eller klart att jag skulle ha gått upp, men jag kanske skulle ha försökt att somna om och få några timmar sömn till alltså. Något städat här nere blev det ju inte. Men nu är klockan liksom redan 11. Men det här lilla, han ligger och sover fortfarande. Klockan är liksom redan 11. Och det är liksom dags att göra andra saker. Men jag tror att jag ska gå upp och vila lite nu faktiskt. Så att jag har lite energi i den här vloggen. Jag känner att jag kommer behöva det om jag ska orka julpynta så. Alltså jag tror inte ni förstår hur mycket jag pratar i telefon med Matilda och Natasha dem varje dag. Alltså varje dag. Som ett liksom så. Vilket jävla roligt jobb man har ändå. Nu. Klockan är ungefär 2 timmar efter att vi pratade sist. Jag och Carlisen, han är här någonstans. En liten stol. Hi, Nelly. Vi har sovit lite och vi har varit ute på en promenad. Och nu ska jag göra lite lunch. Jag åt inte så mycket frukost så it's time. Jag kommer ta ett paket vid dörren och de ska jag öppna först. Det här är min matlåda från igår och jag ska lägga in potatisen i airfryer. Så att jag kan äta lunch. Då kan jag börja göra sig i ordning. Jag stekte ju kycklingen igår. Och den värmer jag i mikron sen. Men potatisen för att den skulle vara nice. Fresh. Så har jag bara kört ut den. Så jag kör in den i airfryer bara. Ooh. Ett paket från mitt favoritparfymmärke. Det här är Juliet Has a Gun. Ni vet att Vanilla Vibes är...
min absolut mest använda foundation, hur du? Parfym. Och jag hade den också på mig när jag gifte mig. Nu ska vi se. Här i så är det. Grattis till mig och Fredrik för att vi gifte oss. En liten mini Juliet Not a Perfume. En liten hand cream Not a Perfume. Och nej, jag orkar inte kolla. De har embossat 16/11/24, våran bröllopsdag. Och de är embossat i min favoritparfym. Gud, jag blir helt... Det här är så gulligt, jag visste faktiskt inte. Ja, det är faktiskt... gud, jättegulligt. Alltså, det var ett helt givet val för mig när det kommer till parfym på min bröllopsdag. Men det här var så gulligt, okej. Love you guys. Okej, släppte du Margareta, vi behöver inte böla innan lunch. I den andra lådan så är det från samma företag, alltså Ice Enterprises. De har fler märken och här är det något Sol de Janeiro-igt. Och ni vet ju att Sol de Janeiro är ju också det bästa gumman vet. Oj! Också stort grattis till er från på er stora drag. Och kolla! Oh my god, kolla vad söt! Den är också helt innebast. Oj! En stor 40, det här är min favoritdoft ifrån Sol. Läppbalsamet. Den här är så fin! Sen har jag fått både Bomb Dia kräm och skrubb. Det här är ju min absoluta favorit doft ifrån Sol och jag älskar Sol. Och sen är det Glow Oilen med shimmer. Och sist men absolut inte minst så är det ett minikit av Bomb Dia. Tack snälla, jag blir så glad. Vilket kärleksfullt, alltså förlåt, det här är det så gulligt. Jättefint, jag älskar personliga bud. Speciellt när det liksom är ens favoritprodukter. Alltså jag blev så burrig i hjärtat nu. Jag som sagt vet inte riktigt vad vi ska göra. Imorgon har jag lite mer storslagen plan för dagen. Den här dagen blev ju liksom inte riktigt som jag tänkt mig. När man sover dåligt och typ så. Men det blev så bra med julgranen. Alltså I'm very pleased. Jag tänkte på det när jag satt och när jag satt och åt frukost i morse och igår kväll när jag satt lite där i soffan. Att det blev bara så himla mysigt där inne. Målet för dagen nu då är, jag ska sätta upp adventsljusstakarna tror jag. Jag ska försöka hitta toppen på julgranen. Annars måste jag nog beställa en sån. Jag försökte skriva till, eller jag skrev till Fredrik. Du vet, Fredrik är sjökapten och han är iväg och jobbar nu. Så att han har inte så bra täckning alltid. Men jag smsade och frågade, var är toppen på julgranen? Och han bara, gick inte den sönder förra året? Det har jag för mig att jag sa även igår. Jag tror att den har gått sönder, så jag tror inte vi har en topp på julgranen. Så det måste jag försöka hitta en där nere, eller köpa en ny. Gumman har också lyxat till det med Trocadero och så här på fredagen. Harlisen är lite skeptisk till livet. Han är inte så van vid att vi tar en nap mitt på dagen, så han fattar ingenting. Nu har Gumset Rumsan gått ner i källaren för jag ska plocka fram de här adventsljusstakarna. Kan jag sätta er här tror ni? Ser ni något då? Vi får se. Här kommer en hund springande. Jag har då lite olika såna här ljusstakar. Och jag vet inte hur många riktigt jag behöver. Men jag tänker att jag behöver kanske de här fem i alla fall som står här. Sen har jag några fler som jag har köpt. Alltså... typ alla julgrejer vi äger har jag köpt på loppis. Så jag är lite osäker på hur många jag har. Jag ska ta upp den här lilla tomten med. Men jag tänker att jag kan börja med att sätta upp dem här. Och sen så när jag gräver fram mer typ tomtar och sånt. Kanske inte riktigt än. Då. Då tar jag fram mer julstakar. Eller vad heter det? Adventsljusstakar om jag behöver det. Den här ska jag också sätta på dörren. Jag har två i det här fönstret. Jag tror det, för vi har liksom som två fönster i fönstret, förstår ni? Men ni fattar ju, de här är inte identiska. Jag har loppat de två olika, men de är nära nog, alltså. Petigare än så tänker inte jag vara.
Jag vet inte riktigt, vi har bara bott i det här huset. Förlåt Ali. Vi har bara bott i det här huset en jul. Så jag vet inte riktigt hur saker ska vara eller så. Det får liksom växa fram. Jag menar typ min mamma och sånt, hon har ju alltid allting på samma ställe liksom, eller vad man ska säga. Men det har inte vi kommit överens om än, eller vad man ska säga. Fredrik får ha en åsikt när han kommer hem från sjön. Men han är ju typ borta hela jul och nyår och sånt i år. Så han får inte ha så mycket åsikter, eller han lär inte ha några. Så. Ska vi testa så båda funkar bara. Ja, den funkar i alla fall. Jajamän. Där har vi då köksfönstret. Och så tänker jag att jag sätter en här. Ska se. Oh. Det här är typ ett av mina favoritköp i hela huset. Det här är en av få saker som jag har köpt nytt. Det här är en flowerpot. Jag har två stycken likadana. Jag köpte dem på outlet för att de var lite repiga, men det är ingenting som syns. Och de är skittunga och skitfina. Men man måste väl ha densljusstakar även om jag kommer sakna de här en sväng. Tänker jag. Precis där råttan sitter. Där ska vi också ha en. Så, jag måste gå runt soffan. Och den verkar funka. Så där har vi nu en ljusstake. Där borta har vi en styck hund. Och en ljusstake. Och så ska jag då bära ner de här orangea ner. Alltså jag älskar de här. Det är också ett sånt här köp. Jag tror att jag kommer äga hela mitt liv. Känns det som jag älskar dessa. Jag har ett litet rum här. Det enda som är här inne är en liten frysbox. Där ställer jag in dem. Sen så tror jag att jag tar den här. Jag vet inte om den funkar för den ser ut att ha fått en lite stryk. Jag ska se. Jag ska ta med den upp och testa den. Och sätta i gästrummet. Sen har jag lite mer smått och gott där. Ska jag ta med det upp? Jag gör det tror jag. Vi börjar med att gå bort till gästrummet och se om den här funkar. Jag ser. Här har jag ju en gul lampa annars. Den tar vi bort. Och så ska vi se om den här funkar innan jag bestämmer 100% hur den ska stå. Ingen funk. Ja. Då så. Då ska jag ha en annan in hit. Jag ska också bara ta med blomman och vattna den. Vänta. Det här är det negativa med att ha blommor i ett annat rum än de man är i hela tiden. För jag glömmer bort att vattna dem och så. För att de inte är i den ordinarie. Då brukar jag dränka dem. Det är hål i botten. Och sen låter jag det rinna av lite grann. Innan jag sätter tillbaka den. Då får den här åka på tippen. Eller jag ska ställa den här och se bara om det är något litet fel. Men jag ser liksom inget fel på typ så sladden eller sådär. Så jag ställer den här för att åka ut. Men jag ska dubbelkolla elen i den en gång innan jag slänger den. Jag sätter lilla renen här uppe. Oh, tavlan, helvete. Alltså det här är typ det första julpyntet som jag köpte. Alltså det är många år sedan. Han är så gullig, ja. Alltså ursäkta mig för tjatig. Men hur vackert blir det inte när solen tittar in här då? Det är julgranen. Jag ska byta den här kransen. Jag köpte den här på Rusta. Oj. Och jag älskar den. Men jag undrar om den kommer bli bra här. För det första så undrar jag kan. Frågan om jag ska ha den över den här. Det här hålet. Jo, det går faktiskt. Jag har egentligen haft en större här. Men borde jag ha den på insidan kanske. Åh nej. Jag tog bort spiken. Fuck. Det sög ju röv. Jag tror att det kommer någon nu, det är därför jag skäller. Men jag ska sätta den där högre, jag ska bara gå och hämta en spik. Och så lilla matta, men frågan är om jag ska ha den på insidan istället. Det här ser ju lite puffigt ut liksom. Ska jag ha det så här istället eller? Den här lilla tomten som hänger så här. Han hängde här uppe förra året, men nu har jag en blomma där. Blomman håller på i och för sig på att dö, den trivs nog inte där uppe. Så jag måste ändå flytta den, men frågan är om jag ska försöka flytta den idag. Och sätta tomten istället. Jag tror att jag gör så. Jag ska bara flytta ner den här först. Åh, helvete vad tung. Du köper ju mig själv på. Kan du berätta det för mamma?
Kan du berätta vad den stora faran i livet är, Molly? Det här är också killjobb. Alltså, vem behöver män anyway? Men det här är killjobb. Åh, det är tomten som ska sjunga där uppe. Okej, okay, jag sjunger inte, men ni förstår. Just nu snurrar han mest. I de här påsarna så finns lite sånt som vi satte upp för året. Jag vet inte om det är lite tidigt för så här mycket tomta. Åh, här har Harlis tomtedräkt. Men snälla, kan du berätta för kameran vad du vill säga? Vad är det som är fel, min älskling? Va? Jaha, kände du att den var din? Ja, varsågod. Den är din. Du ska bara sitta på den. För tidigt, smidigt. Vem bestämmer det då? Låt oss sätta upp lite tomtar. Här har vi en som hänger. Den hade jag förra året där borta. Den ska jag sätta igen. Förlåt. Kom upp här nu. Du får vara med. Vad är felet, älskling? Sen har vi en tomte. En styck till tomte med sån här hängande den här köpte jag på någon sån här julmarknad tror jag förra året. Nej, jag kommer inte ihåg. Kanske. De här är jag verkligen, de tror jag ska ha på köksbordet. Det är tomt, de här är på loppet. Det är tomte. Nej, det är pepparkakshus. Pepparkaksgubbar, ni förstår. Oh, Lord have mercy, vad är det med min bove? Vad är det som är fel, älskling lilla? Jag kanske måste ta ut honom igen. Han brukar aldrig skälla när vi bara är hemma. Berätta för kameran. Berätta för kameran, vad är det som är fel? Vi var ju ute för inte så länge sedan. Vill du bara att mamma ska sätta sig ner? Men jag måste julpynta, det är viktigt. Åh, puss på mig. Den här lilla ungarna ska jag lova. Jag ska bara se. On. Kolla. Den här kan jag lova att den går hem hos Lakidos. Nu har jag sprungit runt här och satt ut tomtarna lite här och var. Vill ni se dem? Då har vi tomten uppe i taket. Adventsljusstaken, där finns det inte plats så mycket för blommorna står där. Sen satte jag en styck liten tomte i det fönstret. Sen satte jag några stycken saker här på den här hyllan. Tomte, tomte, tomte. Renen. Alltså förlåt, men han ser ju bra. Så att säga. Den där renen, men jag gillar det. Sen satte jag några tomtar uppe på den där hyllan. Min vision, och nu pratar vi resten av livet. Vision är att jag ska ha sådana här små hus här. Som ni ser att jag har några stycken där uppe. De här fyra pepparkakshusen har jag köpt på Rusta. Men det andra har jag fått i julgåva förra året. Och tanken är att jag ska ha små hus här hela vägen. Men det får komma och gå. Om ni undrar vad jag gjorde av blomman så hängde jag den bara in i poolhuset. Och hoppas att den ska återhämta sig lite så får vi se var den hamnar sen. Och sen om jag går in i köket. Nu är det lite grejer i köket framme. Så... Det syns inte så mycket, typ blommorna och så. Men jag satte en liten tomte här. Jag satte de där små där. Jag ska byta duk här också sen. Men tomteduken, eller den röda, får inte åka fram riktigt än. Och sen, om jag går vidare här. Här står det påsen, jag ska bära ner dem igen. Den lilla trasiga. Ska den här, okej, ni kan få hjälpa mig att bestämma. Ni såg hur det såg ut ute. Den ser också inte bra ut. Borde jag ha på utsidan en stor matta och den på kanske? Eller får jag bara inse att den kanske inte passar hos oss? Alltså den är ju så jävla gullig. Det går i alla fall att stänga in dörren. Vilket jag gillar. Okej. Okay. Sen då, det som jag ska fixa. Och jag måste gräva fram det. Här vill jag ha en adventsljusstake. Var det god? Och här inne i gästrummet satte jag den där lilla grejen. Och där ska jag då ha en adventsljusstake. Så vi är två adventsljusstakar kort just nu. Och sen har jag då inget julpynt här någonstans. Här ska vi beställa bröllopsbilder och sätta upp istället. Ah, för jag har gift mig. Ja, du är alla ringar åt fel håll. Så får ni titta på dem. och de här älskar jag. Jag köpt dem på loppis också. Men de sätter vi någon annanstans. Där ska vi ha bröllopsbilder sen. Och sen har vi typ ingen yta i vårat sovrum att pynta på. Jag kan sätta en liten tomte här om jag vill eller så. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med vårt sovrum. Tanken idag, för jag har gjort den lite så här. Det här vill jag göra varje vlogg i den här lilla vloggveckan eller vad man ska säga. Så hade jag tänkt, alltså har ni sett de här på TikTok där man använder en duschrodd, alltså vet du, sån här som man kan, du vet, sätta upp mot två ytor så här, du vet, en väggkant och en väggkant liksom. Så här. Och sen har de liksom klätt den med så här julris, alltså plast då och lite grejer och sånt. Jag vill så gärna ha det
i den här karmen. Nu vet inte jag om det blir mycket, bara för att julgranen också står där, men jag vill så gärna ha det. Och jag hade tänkt att jag skulle åka cykla ner på stan idag och köpa de grejerna. Men det är ju Black Friday och jag hade mer eller mindre glömt bort att det var Black Friday. Vi bestämde för länge sedan, och när jag säger vi så menar jag och Matilda, att vi inte skulle göra några betalda reklamsamarbeten runt den här tiden. Ett, för att det är jobbigt nog för folk, inklusive mig själv, att stå emot att handla saker. Och ett samarbete på det känns bara inte så aktuellt längre. Jag säger inte att jag aldrig kommer göra det igen, jag har gjort förut, men jag... Någonting i mig skrek bara i år att, nej men vet du vad, någon jävla stopp på galenskapen får det ändå vara. Så, därför så hade jag liksom inte koll på det här datumet förrän i morse när 660 mail kom in på mailen och man bara, okej. Nu ska vi se, nu tror jag att jag ska göra mig en kopp te och sätta mig i soffan lite. För nu blev jag helt slut och min axel gör ont. Det är bättre idag faktiskt, trots att jag jobbade väldigt många timmar igår kväll efter att vi hade vloggat klart. Så känns det bra. Jag ska göra lite rehab i poolen ikväll, tänkte jag. 'Cause I got a pool! I'm so excited. Ni har fått en perfekt beskrivning av min personlighet i 2 dagar. Jag börjar dagen med att säga, nu ska jag göra det här. Och sen så gör jag massa andra saker hela dagen. Och sen kommer jag tillbaka till det som jag måste göra. Och alltså det här rummet, jag vet inte ens när det var så här stökigt sist. Men helvete. Det är typ så här jag jobbar. Jag storstädar, allt är jättefint. Och sen... håller jag det fint lite tag. Och sen låter jag liksom förfalla över tid. Och sen börjar jag om igen. Hur som helst så ska jag nu ta ett kraftansats. Nu kör jag. Okej, ni är redo? Ni får följa med lite grann. Okej, jag har ju fått upp ganska mycket från golvet. Nu ska jag ta tag i de här prylhögarna och också plocka bort allt från skrivbordet. Så det går framåt, måste jag säga. Okej, jag håller på och plockar i ordning massa paket som har kommit den sista veckan. Här fick jag ett paket nyligen från Space NK. De finns ju i Sverige nu. Jag fick ett pillow talk kit. Jag fick ett Rare Beauty Sweet Cheek. Det här har jag faktiskt redan köpt. Det här är Selinas favoriter. Jag har lite Viv, Bioma, de här är jag taggade på, de ska jag ställa upp i badrummet. Jag har lite Puder, jag har lite Hydro Grip, jag har lite Kosas, jag har lite allt möjligt. Det är Space NK. Jag fick de här, de har åkt ut. Såna här jättegulliga, det här är ett svenskt märke som heter By Eloise. Eller jag tror att de är svenska i alla fall. De har såna här scrunchies med små söta, typ vad ska man säga. Alltså tofsar med små söta charms på typ, jätte. Söta. Jag har en ny sån här också förresten. Den här har jag ju druckit några månader. Och den har hamnat här nere men den ska upp till mitt badrum. Det här är från också ett svenskt märke som heter Mela. Det är typ ett hormonbalanserande supplement. Vad heter det på svenska? Vad heter det på svenska? Ja men du vet, med vitaminer och mineraler och skit. Och det är ju massa så här goinga som man kan äta ändå. Typ vitamin B3, B6, B12, C, D3, zink, folsyra, magnesium. Alltså det är typ så. Och jag älskar detta. Jag har druckit kanske sen i juli kanske. Ja, sen har jag, den här. Den här ligger framme för att den låg egentligen på ett bord men jag var tvungen att putta ner hemdagen. Det här är Hygges nya Natural Repair Cream. Ni vet att Hygges serumen här är en av mina absoluta favoriter. Så den ska vi upp, sen har jag, kommer inte ens ihåg vad det här är. Det här är Bobbi Brown eller? Den här fick jag, just det här var som ett litet, alltså kolla vilken fin necessär eller? Skoja med mig. Det är Bobbi Browns Vitamin Face Base, Enriched Face Base och massa typ... liquid lipsticks och lite allt möjligt. Definitivt tänker att jag ska göra något med det här. Det är därför den står framme. Och sen här under mig så har jag också, nej! Här är också ett Fiber Clinics. Alltså shampoo och balsam ifrån Schwarzkopf. Och jag tänkte att jag också ska hinna testa dem. Men när ska jag hinna testa allting? Snälla, jag gör ingenting annat än att jobba. Och ändå så hinner jag inte testa allt som jag vill. Och nu är det... allt bortplockat, allt fint. Jag ska dammsuga såklart och torka av alla ytor. Jag skulle också behöva... ska stänga de här dörrarna. Jag skulle också behöva... vad heter det?
rensa i lådorna. Men jag tänkte att jag skulle göra det i en video. Där ser ni all, alltså gud, kläderna här ska bäras upp, de är rena. De är fortfarande från Linda Maries Haul. Och lådorna måste ut i garaget då. Och ja, de här grejerna ska med upp. Jag får se om jag dammsuger idag eller om jag gör det imorgon. Okej. Jag ska bara torka av lite innan jag går upp nu. Nu har jag jobbat och återigen en timme av mitt liv har bara försvunnit genom att klippa eller knappa lite på den här jävla datorn. Alltså ni förstår ju, nu ska vi se här utan att hugga mig själv. Varför har jag lagt en vasspinsett upp och ner? Ibland undrar man ju vilket stolpskott som har fått mig. Shout out to my parents. Alltså det blir så snuskigt här. Så fort. Skulle behöva ha en exorcism i mitt sminkrum. I think. Och jag använder alltid papper för att jag förstör alla, vad heter det, trasor jag någonsin använt för sminket liksom. Om någon undrar vilket rengöringsmedel jag använder så använder jag Cine. Det är faktiskt sjukt bra, jag älskar att det kommer i en sån här, ni vet, det är som en liten tablett, zing, som man stoppar i och slipper man konka hem vattnet från affären liksom. Svensmodet. Så. Nu är det klart. Kolla här vad mysigt, en liten adventsljusstake. Det enda som jag stör mig på att det inte är så mycket ljus av adventsljusstakarna. Men nu har vi ju den här lampan sedan en tid tillbaka. Det hade vi inte förra vintern. Which I'm excited about. Åh, här är det också jättegulligt. Vill ni se? Vänta. Zing. Åh, de är lite ojämna, ser ni? Oh no. Den ena lyser mycket mer än den andra. Bryr jag mig in? Nej, kanske inte just nu, men jag kanske bryr mig så här. Nu vet inte jag om jag ska skratta eller gråta. Men jag ska visa er vad jag precis insåg. Min matkasse, veckans sista måltid tänkte säga. Och imorgon kommer en ny. Jag öppnar den här. Ja, vi har lite sallad. Vi har lite ris. Gurks. Lime. A carrot. Lite kryddor, salladslök. Sås. Men ganska magert. Jag är inte den som är den att gärna vegetariskt. Men det ska vara en jävla fläskkotlett här i. Och den saknas och det tänkte inte jag på när jag satt i den här veckan. Jag vill också säga att vi har tillbringat typ hela hösten med att äta ur frysen. Och jag har lite här, ser jag. Ja, jag ska fundera en stund och ska vi se. Alltså, fan, varför beställde jag mat? Du vet, jag beställde mat igår kväll för att det var en sån dag igår. Och jag försöker, det handlar inte om, du vet, att jag köper gärna köpmat, du vet, faktiskt är liksom, woo, kör hårt, gör vad du vill. Men vi försöker få ner våra matkostnader så himla mycket, för vi har så sjukt höga matkostnader. Ska äta ute två, eller hämta mat två dagar i rad. Det går emot min liksom utmaning med mig själv. Hur kan man annat än ligga här bredvid den här lilla bebisen hela dagarna varje dag? Det här är allt Harley vill göra i sitt liv. Vad är det här för smuts? Nej, vad bara, leverfläck. När jag är lite lågmotiverad på dagarna och bara, jag vill inte göra shit, då ligger Harley här och bara, I do not do shit moms. Och då sätter jag mig vid och gör inte ett skit heller. Han luktar full popcornmaskin. Det är så varmt, gud, värmefilten är jättevarm, Harley. Okej, nu står jag i köket ändå. Jag hittade lite kyckling i frysen, bara tre stycken sådana här små innerlårsfilé. Och jag tänker att jag gör någon liten Korean fried chicken slash lite Korean inspired. Det är ju ändå mitt favoritkök efter det svenska kanske. Nej, jag gillar svensk mat så mycket, eller jag tror inte jag gillar det. De asiatiska köken. Okej, jag har satt på riset. Det är inte snart klart, men snart. Jag har gjort en liten glaze. Jag har värmt upp olja. Jag har gjort i ordning kycklingen. Och nu ska jag fritera. Det här ser i alla fall hur gott ut som helst. Men jag ska också ha lite av min helt egna. Det här är jättelätt att göra när man tittar på kameran. Ska titta på allt samtidigt. Men min helt egna kimchi. Alltså om ni aldrig ätit kimchi någon gång. Det är det godaste som finns på hela den här jorden. Jag vet inte vad ni har för favoritmat. Men asiatisk mat generellt. Är ju min favorit. Och koreansk bäst då. Kimchi har blivit sådär. Härligt sur nu. Och jävla gott. Nu ska denna gumma bada. Så då snurrar vi upp det här.
Alltså kolla vad mysigt det är i det här rummet när det är kväll. Och med det så avslutar jag kvällens eller dagens vlogg. Vi ses igen imorgon. Och om vi har tur så ska vi ut i skogen. Och vad ska man säga? Klippa ner en liten gran, hugga ner en liten gran till vårat uterum och även till min pappa och till min bonusmamma. I'm excited about it. Häng med imorgon och glöm för tusan inte bort att prenumerera om du inte har gjort det redan.